Come Around Zero är support i rätt tid för dig där du är. Är någon sorts mantra eller en mening som betyder mycket för oss. Och Come Around Zero som namn kommer ju ifrån det vi kallar för Zero Level Support. Som är en del i supportleveransen och innan då First Line och Second Line. Där vi, precis som ni vet, att det går att hantera en väldigt stor del av de vanliga återkommande frågor som finns i en organisation redan innan den når den bemannade supporten via då en självbetjäningstjänst. Support i rätt tid. Här har vi lagt mycket fokus vid att det är ett modernt gränssnitt. Användaren ska få hjälp när de behöver hjälp. Det handlar om snabbhet. Vi jobbar mycket med sökfunktionalitet och att guiden ska ligga nära till hands. Få klick bort. Presenteras på ett tydligt sätt. Via automatiska funktioner, topplistor och så vidare. Att helt enkelt presentera lösningen för användaren i rätt tid. För dig, här tittar vi mycket på relevansen, att det är en hjälp för just det behovet som användaren har. Ett anpassat svar utifrån vem man är och det behov man har. Vi kommer komma tillbaka till det, men vi tittar på möjligheten att göra individanpassningar och en mer anpassad tjänst utifrån just det behov man är och den du är. Där du är också viktiga frågor. Idag sitter man inte bara framför sin dator när man har ett problem. Vi har smartphones, vi har iPads. Och det är viktigt för oss att kunna presentera hjälp och svar på frågor oavsett var man är. Och vad man har tillgång till för digitala enheter, så att säga. Så det här tycker vi är en bra mening som sammanfattar Zero, vart vi är på väg och vad det är vi vill uppnå. I rätt tid för dig där du är. Ni känner ju alla till vad Come Around gör och våran tjänst och sådär. Jag tänkte ändå att vi skulle titta på en film i 100 sekunder. Är ni ett större företag eller myndighet kan Come Around Enterprise. Jag hoppas att det hörs hyfsat. Här finns alla delar som Come Around Free och Team erbjuder, men även andra funktioner. Ni har möjlighet att skapa egna privata guider och ni väljer vilka guider som ska vara publika och vilka som ska vara privata. Ni får detaljerad statistik. Statistiken hjälper er att se hur användningen ser ut och upptäcka viktiga områden att fokusera utbildning och support på. Automatiska larmfunktioner talar om ifall något innehåll saknas. Come Around Enterprise erbjuder full grafisk integrering med ert system och ni kan enkelt anpassa tjänsten grafiskt och integrera den på olika sätt med ert intranät eller ärendehanteringssystem. Ni kan välja att samarbeta med andra användare och företag i Come Arounds tjänst genom att dela guider med varandra och därmed spara tid. Har användaren behov av personlig support går Come Around Enterprise också att koppla mot ert interna befintliga ärendehanteringssystem. Genom att koppla ihop det med ärendehanteringssystemet förenklar ni arbetet för supporten. För att se värdet av din investering kan du använda den inbyggda Return of Investment-kalkylen. Genom att använda Come Around får du som användare snabbare svar på dina frågor och kommer enkelt vidare. IT-supporten får avlastning genom systemet och kan fokusera på mer avancerad support. Låt Come Around bli din guide i den digitala världen. Gick du att höra någonting av ljudet? Ni känner ju flesta igen, eller kanske alla konceptet och sådär. Jag ville visa att det är en del nya gränssnitt och vad tjänsten innehåller och så vidare.
Vi går tillbaka. Innan vi går vidare till och börja klicka runt och visa demon tänkte jag bara göra en snabb tillbakablick. En del har varit med väldigt länge på resan med Come Around och genom vår utveckling av vår tjänst. En del av er kortare tid, så jag tänkte det kunde vara kul att bara göra en snabb återblick och se var det är vi kommer ifrån och vilka steg vi har tagit under åren. Första generationen, och kan man säga att Zero, i och med Zero så går vi in i vår femte generation av vår tjänst. Första generationen, det var egentligen då vi blev digitala. Från att enbart ha jobbat med guider och instruktioner i pappersformat, i böcker, i lathundar och utbildningsmaterial. Lyfte det till HTML-filer och levererade på CD-skiva. Kund som installerades antingen på klienter eller serversidan. Lanserades 1997. Andra generationen som vi lanserade 2001. Då gick vi till en ASP-tjänst och en SQL-databas. Och började så att säga bygga ett grafiskt gränssnitt för slutanvändaren att hitta de här guiderna. Vilket egentligen var så att säga själva grunden till den tjänst vi idag levererar. Tredje generationen så började vi också erbjuda ett publiceringsverktyg och möjligheten för våra kunder att skapa egna guider. Vi hade ju använt det här verktyget tidigare då för att lägga upp och skapa Come Arounds grundmaterial för Windows Office och e-postprogram och så vidare. Men 2004 så började vi också låta våra kunder då, eller er, att lägga upp era unika guider och ert unika material. Fjärde generationen handlade väldigt mycket om samarbeten och att kunna ta del av varandras innehåll, dra nytta av vad andra har skrivit för guider om man jobbar med likartade system. Kan vara ekonomisystem, Agresso är ett sånt typexempel där vi har haft väldigt många kunder som har dragit nytta av vad andra har gjort. Och då är vi framme vid femte generationen som lanseras nu, 2012. Och en del av det här kommer vi kunna titta på när det gäller slutanvändargränssnitt och funktionalitet. Men det handlar väldigt mycket om individanpassningar, sökfunktionalitet, navigation. Egentligen det som är kopplat till i rätt tid för dig där du är. Känner ni igen resan? Ni som har varit med ett tag? Karl och Snicke. Då är det dags. Som jag sa inledningsvis så är det jättekul att för första gången få visa upp någonting. Vi har tidigare kunnat via webb och så vidare visa små skärmbilder och sådär. Och det här är första gången så att säga som vi samlar ihop er och får dema så att säga, så där vi är nu i utvecklingen och nu är det full fart framåt här och det händer saker hela tiden, men det är jättespännande att få visa så långt som vi har kommit nu. Och det vi har haft fokus på hittills är ju slutanvändarfunktionaliteten och se till att vi får den på plats
Och för att sen då bygga vidare kring alla andra funktionaliteter som ligger bakom och för administratörer och redaktörer och så vidare. Det vore bra om jag hade nätverk också. Så se. Ser alla där eller behöver vi släcka lamporna för att det ska bli tydligare? Kan vi göra det? Släcka lamporna tror jag. Eller funkar det så? Det funkar. Jättebra. Hur fixar du det, Erik? Han sprang och jämlades. Jag tror att han fixade så att... Okej. Fixar han så att det syns ändå på skärmen? Kan inte. Nej, hämta er. Behöver vi vrida den så att de ser på skärmen? Eller hur fixar du? Då försvinner du. Ja, då försvinner jag. Det är viktigt att de ser det där. Kanonbra. Jag tror att jag gör så här att jag backar ett steg och börjar här. Vid en inloggningsruta och som ni är vana vid att använda våran tjänst så har ni en direktlänk där det inte är någon inloggning för slutanvändaren. Det kommer vi fortfarande kunna leverera naturligtvis, men vi kommer också ha möjligheten att sätta upp unika användarkonton eller en gruppering av användare som har samma konto där man då kan logga in. Dels då för att kunna styra och anpassa mer utifrån individernas behov och utifrån olika grupper eller avdelningar eller vad det nu kan vara. Så den möjligheten kommer att finnas. Det kommer också finnas möjligheter att göra integrationer mot katalogtjänsten som AD och så vidare för att slippa ytterligare inloggningar. Precis som tidigare, det man möts av är en startsida som vi då grafiskt kan anpassa, precis som idag, mot era önskemål och era profiler och färger och former. Den här är då red, som vi kallar den, det är Comrades, röda och vita färger. Som ett exempel i den här demon, vi kan titta på ett annat exempel sen också. Det här kommer vi också fortsättningsvis då kunna sätta upp utifrån era behov och layouter och vad ni vill fronta och vad ni vill så att säga lyfta fram utifrån era önskemål. Och det vi lägger väldigt stor fokus på här är som ni kan se navigationen egentligen. Vi har en toppmeny här.
Och till skillnad från idag så kommer vi att jobba med en horisontell meny. Det är ett modernare webbgränssnitt att jobba med horisontella menyer. Det öppnar också en större möjlighet att alltid ha den tillgänglig oberoende på vilken sida man är på eller var man är i tjänsten och navigerar. Så har du alltid en toppmeny tillgänglig. Det är något som vi tror är en stor förbättring mot idag när man navigerar vidare i tjänsten och tappar sin menystruktur och får gå tillbaka och så vidare. En sökfunktion som är mycket mer framträdande. Här tror vi också att just sökfunktionen och sökningar kommer bli det som användarna använder mest för att hitta i tjänsten. Jag kommer tillbaka till själva sökningarna och sökfunktionen sen. Men det tror vi är en jätteviktig del och något som vi har lagt väldigt mycket tid och resurser på att dels hitta rätt sökmotor och dels och det kommer vi jobba vidare med hela tiden framåt att få den att fungera så som vi vill och så som vi tror att användarna vill att den ska fungera. Fortsättningsvis kommer vi jobba med topplistor och automatiserade funktioner att lyfta fram relevanta guider så tidigt som möjligt. Rekommenderade guider där man själv då kan välja att plocka ut populäraste topplistor och här kan man egentligen jobba med vilka variabler som helst och olika typer av listor för att göra ingången snabb till relevanta guider. En nyhet är ju med individanpassningar och möjligheten att ha separata konton och så vidare att man kan jobba med en mina favoriter, alltså att användaren själv kan lägga upp favoritguider i sitt gränssnitt och anpassa den listan. Det förutsätter ju att man är identifierad antingen via en inloggning eller via AD eller och så vidare. Men det är ett exempel på sådana möjligheter vi kommer kunna erbjuda i och med en vidareutvecklad kontohantering egentligen och användarhantering i och med Common Ground Zero. Kommer det lanseras samtidigt med Common Ground Zero? Eller blir det efter? AD-integreringen menar jag då. AD-integreringen kommer vi att... Det kommer ju med stor sannolikhet bli en leveransfråga för er specifikt för varje kund. Det är säkerhetsfrågor och det är beroende på hur ni har ert AD uppsatt. Och vi kommer se till att vi har en tjänst som är förberedd för att kunna förhoppningsvis möta de behov man har. Och integreringen mot AD, kan man styra toppmenyn också vad som visas för olika grupper eller gäller det bara för inloggningen? Våran tanke är ju att jag är ingen expert på hur AD vad det styr eller hur det styr, men att en stor del varför man skulle vilja individanpassa eller sätta upp användargrupper och så vidare. Det är ju kanske framförallt att styra vilket innehåll, vilka guider man kommer åt. Att jobbar man på ekonomiavdelningen så kanske det framförallt är ekonomiguider man är intresserad av. Och då när man accessar Comround-tjänst så är det framförallt de guiderna som ska visas. Det är nästan grundsyftet med att göra de anpassningarna. Sen skulle man kunna gå ännu längre och ändra gränssnitt och så vidare, men det kanske är av mindre vikt. Vi tror att den stora nyttan är att anpassa innehållet. Så det skulle absolut kunna vara en möjlighet att menyerna ser olika ut, men framförallt vilken åtkomst och vilka rättigheter man har till vilket innehåll. Common Ground News, inte en ny funktion men någonting vi också kommer att vidareutveckla och förbättra där man då kommer kunna se, ja, nu är det inte jättevälfyllt här men man kommer kunna se inlägg och nyheter som ni som administratörer eller redaktörer kan lägga upp. Motsvarande nuvarande anslagstavla som finns i tjänsten.
Om vi tittar på menynavigeringen så kommer ju den då fungera något annorlunda mot den meny vi har idag som är en lodrät som jag sa. Här kommer man att kunna jobba med ja, egentligen i teorin hur många nivåer som helst, men vi tror ju att menynavigeringen eller menyn snarare blir ett sätt att lyfta fram och lägga upp de viktigaste kategorier eller grupperingar av guider man har som en sorts snabb navigering eller genvägar till viktiga guider. Och så tror jag att däremot så använder man sökfunktionen för att hitta i den stora volymen eller massan av guider. Det här får man känna lite på sen hur man vill strukturera och bygga upp sin meny utifrån det innehåll man har, så att säga. Man kan ju självklart direkt ifrån startsidan och topplistor och allting då navigera till direkt till guiderna. Har du en nätverkskabel, Erik? Slipper jag köra på det trådlösa. Guidevyn, där själva guiden visas, handlar ju egentligen precis som nu om att så tydligt som möjligt och med så lite egentligen annan fokus som möjligt presentera en lösning och ett svar på den fråga man har. Det som är en av de större nyheterna i Zero när det gäller själva guiderna, det är att vi går ifrån lite grann att enbart kunna erbjuda textguider, videoguider och interaktiva guider. I Zero kommer vi att erbjuda guider. Sen kan de innehålla text. De kan innehålla både text och video. De kan innehålla både text, video och interaktivitet. Alla tre tillsammans eller var för sig. Så vi ser det mer som att man presenterar en guide och sen har den olika innehåll eller olika typer av innehåll. Och det är bara egentligen olika sätt att presentera en lösning. Det gör också att vi, som i det här exemplet, då kan ha en videodel, en videoinstruktion. Och sen ligger också själva textstegen tillgängliga i samma vy. Och om jag då spelar den här videoguiden, så markeras det också i vilken del i själva instruktionen jag befinner mig i videon. Det gör också att jag kan direkt härifrån klicka på, ja, nu klickar jag i bilden, på tvåan och då hoppar den direkt i videon till det steget där jag befinner mig i själva instruktionen. Du kan stoppa och pausa inspelningar och sånt. Men kan man delita vissa delar som del 2 här? Kan jag delita den och göra om den? Utan att behöva göra om guiden helt och hållet från början? Som det är just nu så är det här en demoversion. Och hur exakt vi spelar in alltså själva videoverktygen och det är inte färdigutvecklad ännu. Men det är en jättebra synpunkt att kunna redigera de olika stegen i videon. Det är så du menar, om jag förstår det rätt. Ja. Sen har jag ytterligare ett önskemål, sen ska jag vara tyst. Om man kan få inspelningsfönstret och bli mycket större med högre upplösning än 1024, hade det varit... Då får man dra i fönstret när man ska ha det. Upplever vi det?
Conny? Orkar du hjälpa mig att anteckna? Det är jättebra. Jag kommer avsluta lite grann sen med hur vi utvecklar framåt och lite var vi är och sådär. Men det är jättebra. Som ni märker nu när jag kommer ner här och scrollar ner till tredje textsteget så ser man inte videon längre. Och det är sånt här vi jobbar med hela tiden nu rent gränssnittsmässigt. Vi ska naturligtvis se till att det här minimeras så att man hela tiden ser det textsteg man har kopplat till sin video och så vidare. Så det är mycket sånt här vi just nu är mitt uppe i. Att optimera slutanvändargränssnittet, se till att det är optimalt för användaren och fungerar och så vidare. Men det här tror vi är någonting som kommer tillföra väldigt mycket för slutanvändaren. Att dels både ha en textinstruktion och en video som är dessutom sammankopplade så att man kan hoppa mellan de läsbara stegen och se en instruktion direkt kopplad till det. Man kommer också att kunna ge kommentarer till de här guiderna. Att kunna kommentera. För att ge feedback eller ställa en fråga kanske någon annan användare kan svara på eller någon administratör hos er. All sån här funktionalitet som kommentarer och skicka feedback och sånt kommer vara valfritt om man vill ha aktiverat eller inte. Och det gäller egentligen det mesta man ser här så att säga. Men det är också ytterligare möjligheter. Att öka interaktionen mellan användarna och mellan användare och de som också administrerar och ansvarar för tjänsten. I det här gränssnittet så ser man också relaterade guider. Guider som är närliggande eller som andra har tittat på, som har tittat på den här. Också ytterligare ett steg att hjälpa användaren vidare om man vill läsa mer eller om det inte var exakt det här vad man var ute efter. När det gäller sökfunktionen som jag har pratat en del om så är det någonting som vi har lagt väldigt stor vikt vid och det vi har gjort nu är att vi har valt att implementera en extern sökfunktion. Tidigare har vi jobbat med SQL Full Text Search som inte har varit optimal visade sig nu när vi börjar få en större databas och större volymer och så vidare. I Xero kommer vi att implementera SolR. Eller Sol R, om du på hur internationell man vill vara. Och det öppnar för enorma möjligheter och den är ju marknadsledande. Jag tror det finns hur många exempel som helst på webbsidor och webbtjänster som använder Sol R. Väldigt många intranetplattformar har integrerats med Sol R och jag tror Disney, Apple och DI och DN och det finns jättemånga exempel. En marknadsledande sökmotor helt enkelt. Och vi är ju mitt nu i implementationen av den och optimeringen och gör massor med testskott. Och än så länge har vi ju inte heller hela vår data och hela vår databas implementerad i Xero. Så vi jobbar väldigt aktivt just nu med att optimera sökfunktionen. Jag tänkte ändå försöka demonstrera lite hur den fungerar och så långt vi har kommit och framförallt prestanda och hur enormt snabbt den jobbar så att säga.
Ska jag bara hoppa fram här så det är bra. Jag kan göra en sökning på Office. Och vi har testat att göra sökningar i Solar på, jag tror det var 150 000 guider och så vidare. Och vi ser fortfarande den här prestandan, så vi är väldigt, väldigt nöjda med snabbheten och hur lätt det är att jobba med den. Och det är någonting som är jätteviktigt, tror jag. Man blir alltid jämförd med Google. Hur snabbt det går på Google och hur relevanta träffar man får och så vidare. Så, det kommer man aldrig undan längre. Man får en sökresultat vi. Nu sökte jag ganska brett på Office. Nu har vi som sagt inte jättemycket data här, men hade vi gjort den här sökningen i Comrans content databas så hade vi fått betydligt fler än 35 träffar på Office. Och det som Solar erbjuder, som vi också kommer kunna vidareutveckla löpande hela tiden, är det som kallas för facetterad sökning, alltså ett filtrering via taggar. Där vi kan tagga material eller guider. Och där man här då på vänstersidan kommer kunna att klicka sig fram och filtrera sig fram utifrån olika taggar och urval och kriterier. Det kan vara författare, om man har, alltså vem det är som har skrivit guiden. Det kan vara vad guiden innehåller. Om man vill filtrera på textguider, videoinstruktioner eller interaktiva guider. Alla som innehåller bilder, eller det skulle kunna vara det man väljer att tagga upp guiderna med, så att säga. Nu sökte jag på Office, och bara för att visa hur det fungerar så kan jag välja taggen Word. Och då selekterar den direkt ut de guider som är taggade med Word och matchar sökningen Office. Det här är också någonting som vi tror väldigt mycket på, ska underlätta för användaren att verkligen navigera sig fram och hitta de guider man är ute efter och det man söker efter. Att få göra olika urval och lägga till taggar här, och vill jag gå tillbaka och ta bort så tar jag bara bort den Word-taggen, så kommer jag tillbaka till mitt ursprungliga sökresultat, och att kunna använda sig av den typen av navigering och filtrering. Det är inte inlagt ännu, men det är också en möjlighet att kunna visa alla taggar som finns i en lista från A till Ö. Så att man får en överblick över, och då ska man då kunna klicka och välja här och lägga till flera taggar. Vi går tillbaka. Vi gör en ny sökning. Jag söker på diagram. Nu gjorde jag en sökning på diagram. Då får jag också ganska många träffar, för det är också en ganska bred sökning när det gäller Office-guider. Då kan jag fortsätta direkt här i sökfunktionen att specificera mig och skriva skapa. Och då ser ni att vi Solar också erbjuder en instant search som gör sökningar direkt under tiden jag skriver ord. Och som det är nu så söker den då på hela befintliga ord. Så alla guider som innehåller orden diagram och skapa plockar den automatiskt fram direkt och presenterar i sökresultatlistan utan att jag har gjort min sökning ännu egentligen. Och jag kan fortsätta att specificera att det är Excel jag vill ha dem i. Och då är jag till slut nere vid tre guider som innehåller någonting om att skapa diagram i Excel. Det är också någonting vi tror kommer vara underlätta väldigt mycket, och någonting man börjar bli van vid, att
Alltså snabbheten att bara kunna skriva och sen hela tiden ser man hur det påverkar den sökning som är på väg att göra. Att den plockar fram förslag på guider utifrån det jag skrivit in. Ta något mer exempel. Dokument. Här är ytterligare ett exempel. Jag söker på dokument för också ganska många träffar. 116 stycken. Och då kan jag då fortsätta att specificera mig. Om jag vill skicka så vill jag bifoga. Ja, det var inte det jag riktigt var ute efter. Då kan jag backa. Och hela tiden jobba med sökfraserna för att navigera mig fram via sökfunktionen. Och här finns det hur mycket som helst att jobba med relevanser och böjningar, hela ord, halva ord, synonymer. Och så här är någonting som vi kommer lägga ganska stor vikt för att få en väldigt optimerad och bra sökfunktion. Ytterligare möjligheter kommer vara att kunna selektera via sorteringar, alltså att utifrån den sökning jag gjort, de som är mest visade, mest har högst lösningsgrad eller de som är senast skapade. För att anpassa de listorna jag får. Har jag frågor så långt? Något som man, för att jämföra med Google då, så kan det vara ofta att man kanske stavar fel eller någonting när man söker. Finns det en hjälp med den här menade du? Jag tänker att jag skriver dokument istället för dokument till exempel. Ja. Det finns absolut de möjligheterna. Jag skulle säga att det finns oändliga möjligheter. Och det gäller egentligen bara att se hur användarna beter sig, vad som fungerar bäst och utnyttja de möjligheterna som finns helt. Det vi har jobbat hårdast med hittills är helt enkelt en filtrering, en facetterad sökning, att få det på plats. Instant search och själva relevansen i sökträffarna. Sen kommer vi att bygga på med det övriga och det går att jobba med synonymordlistor och allt möjligt också. Det som jag inte kan dema idag men som vi också tittar på en hel del är, som Solar erbjuder, är språkstöd också. Att kunna utnyttja det fina språkstöd som finns i sökmotorn. Det kan handla om att göra sökningar på ett språk och att hitta guider så att säga som finns i databasen på andra språk i olika språkversioner och sen presenterar den ändå på det språk man sökte och så vidare. Det går att hålla på hur mycket som helst med det här. Men här tar vi jättegärna eran input och feedback och hela tiden under resans gång sen och hur vi kan optimera det ytterligare. När kommer ni releasa? Vi kommer till det också. Jag minns sökfunktionen hur vilka guider som har klickats på bäst. Vad ser man söker efter skapat dokument i Word. Hur många som har klickat på en specifik guide och minns det på sätt. Så att den kommer högt upp. Högre och högre upp om fler och fler väljer den. Att den
Och jag förstår vad du är ute efter. Alltså en relevant sökträfflista utifrån vad andra har klickat på när de gjorde den sökningen. Exakt. Ja. På rak arm kan jag inte svara på. Det skulle inte alls förvåna mig om Solar hanterar den typen av... Conny nickar dem också. Det är väl själva definitionen av mässprisare. Mässprisare skulle ju också omfatta de som inte sökte sig fram. Men det finns absolut med det. Ja. Jag ser att klockan rinner iväg så jag kör på lite. Så får ni avbryta. Det finns som sagt hur mycket som helst att jobba med när det gäller sökfunktionalitet, och det vi är väldigt glada över är att vi har valt Solar och ser vilka möjligheter som erbjuds. Så det tror vi kommer tillföra enormt mycket. Jag kan bara kort nämna den här bottenmenyn som ligger här också, som precis som toppnavigeringen är tillgänglig oavsett vilken sida och var i tjänsten ni är, så ligger alltid en sökfunktion, möjligheter att kontakta service desk eller vart man nu vill ställa in att den här funktionen ska gå. Vi har formulär där jag som användare kan ställa en fråga, lämna ett förslag, rapportera, egentligen en möjlighet att interagera med de som ansvarar för tjänsten eller service desk eller vilka det nu kan vara. Den finns alltid tillgänglig. Man ska alltid kunna ange om man har fått hjälp eller inte. Om tjänsten har löst ett problem. Om jag inte har det så ska man också kunna ange varför. Eller vad det är som har gjort att jag inte har kommit vidare. När det gäller topplistor och nyhetsfunktioner och så vidare så ska man ju också kunna via RSS bli notifierad när det sker uppdateringar och när det sker förändringar. Titta på dig, Conny. Är det något som jag har glömt som du tycker är viktigt då? Du pratade förut om mobila enheter eller smartphones. Kan man gå in på den sidan och få den anpassad efter en smartphone? Är den så anpassad nu? Ja, vi bygger med fokus på att det ska gå att med läsbarhet i mobila enheter. En jätteviktig del är bland annat videofunktionaliteten där vi bygger hela videospel och allting i HTML5, vilket gör att det finns stöd i alla mobila enheter. Vi försöker att hela tiden ha det med oss i utvecklingen. Att det ska finnas läsbarhet och stöd för läsbarhet i mobil. Huruvida, den frågan brukar vi alltid få, kommer det komma appar? Och så vidare. Huruvida vi kommer göra appar eller inte, eller mobila gränssnitt, har vi inte egentligen tagit något vidare beslut om. Det är sådana diskussioner om man ens kommer jobba med appar framöver i och med HTML5 och att det är så många olika operativ i mobilerna. Att underhålla en app för både Android, iOS och Windows Mobile som kommer och så vidare. Där avvaktar vi lite och ser vad efterfrågan är helt enkelt. Men sidan är i alla fall anpassad för att man ska kunna läsa på smartphone. Det är våra ambitioner, ja. Att man ska kunna läsa guider och se video och allting. Ja, har man en länk så spelar det ingen roll om man har en app eller inte. Nej. Tycker inte jag, men... Nej. Så svarar jag. Conny. Nu loggar vi in som Mr. Rapp. Ja, ska vi snabbt logga in som... Och det här är egentligen bara för att visa på möjligheterna att göra grafiska anpassningar och
Hoppas att det inte är känsligt, men det här råkar vara min favorit grafiska anpassning, rent färgmässigt. Men det kommer naturligtvis gå att anpassa färger och fonter och layout och så vidare också utifrån de behov man har. Var det du var ute efter, Karl? Är det här olika användare på samma portal eller är det olika portaler som vi går in på nu? Jag kan ha olika användare på samma, jag har olika avdelningar som ser liksom, på samma portal, ja. Absolut. Olika användarkonton och de kommer kunna ha olika innehåll och de skulle kunna ha olika färger och sådär också. Men det är väl framförallt som jag sa tidigare, innehållet vi tror är en stor möjlighet att anpassa beroende på vem man är och var man jobbar och vad man har för behov. Sen kommer man kunna ha olika portaler också om man av anledningar vill ha det. Bra. Jag tänkte bara kort avsluta med några bilder så får vi gå tillbaka dit om det är någon som har fler frågor sen. Bara repetition kort om Comran Zero. Det är en helt ny plattform, helt nya tekniker med MVC3, HTML5 och CSS3. Det där kanske säger er mer egentligen vad det säger mig. Det är Conny och hans gäng som har järnkoll på det där. Individanpassning som jag har pratat om med kontohantering och kopplingar mot katalogtjänster. Gränssnittet, mobila gränssnitt. En i högre grad moduluppbyggd tjänst som gör att det blir lättare att göra integrationer av externa moduler och att uppdatera enstaka delar. Publiceringsfunktionalitet, att kunna koppla text och video och interaktivitet till varandra. Vi har också en ambition när det gäller publiceringsdelar att förenkla väldigt mycket och göra det snabbare och mer intuitivt även på de delarna. Så att säga. Hur vi utvecklar Zero framöver, vi har lägger väldigt stor vikt vid att vi jobbar med agila arbetsmetoder, vilket egentligen handlar om att minimera riskerna att vi utvecklar för långt och gör saker som inte möter användarnas behov och era behov, utan vi vill ha en ökad kommunikation. Vi vill jobba mer med korta utvecklingsperioder och tätare releaser av funktionalitet. Så att vi hela tiden har en möjlighet att stämma av. Är vi på rätt väg? Är det här som ni förväntar er att få? Och har vi förstått varandra rätt, så att säga? Och det är ju egentligen det som är den stora styrkan i att jobba med en software as a service, att vi hela tiden kan med korta intervaller släppa nya funktioner och som ni får ta del av. Vi kommer i och med första så att säga releasen när vi börjar leverera Zero. Och det slutanvändargränssnitt vi har tittat på också öppna upp för en yta där vi kan kommunicera hela tiden för dem hos er som ska ha tillgång till det, vad vi har för planer den närmsta tiden och hur de närmsta veckorna ser ut, vad är det vi jobbar med nu, vad är det vi kommer släppa ut när och så vidare. Här tror vi att den kommunikationen är jätteviktig och vi vill bli mer så att säga transparenta mot er och berätta vad det är som för sig går här och ta er input. Störst kundnytta först handlar egentligen om att prioritera framåt det som ni har störst nytta av och det som ni jobbar mest med. Inga konstigheter.
Väldigt övergripande så är planen så här. Vi är i maj nu och ni har fått se en snabb demo av i alla fall utvalda delar i slutanvändargränssnittet. Vi kommer jobba vidare med det stenhårt här framöver. Leveransstarten kommer att ske i slutet på augusti. Då kommer vi att kunna börja leverera kundunika portaler till er där ni så att säga, kan börja känna på, kan börja sätta upp, kan börja lägga in dels att få vårt content men också lägga in ert innehåll i och tillsammans med Lotta och deras gäng planera för er lansering av CERO och er utrullning av CERO och vilka delar som ni behöver ha på plats för det och anpassningar grafiskt och så vidare. Är det en helt ny plattform då som man måste flytta över själva eller flyttar ni över befintligt, migrerar över befintligt? Vill du? Det vi gör är att det kommer att ske en automatisk överflytt, men sen så behöver vi tillsammans titta på strukturen på hur man ska sätta upp det. Så det behöver vi ha dialogen med. Mm. Man behöver, det stora kommer att flyttas över automatiskt. Okay. Och det kommer ni göra tillsammans med Lotta och deras gäng och sen från augusti till september så kommer vi, som jag var inne på, löpande då jobba med vidareutveckling av framförallt då administrativa delarna och i tätare release och släppa vart eftersom. Och igen börja med det som ni har störst nytta av helt enkelt. Så i augusti smäller det. Kontakta Uffe. Jag är alldeles övertygad om att ni som befintliga kunder kommer att ha jätteförmånliga möjligheter och att jobba vidare med CERO. Exakta priser har jag inte alls i huvudet. Jag avslutar bara med en bild med några länkar till, och ni har ju de länkarna i era utskrifter där också, där ni kan läsa mer om CERO och följa på våra blogg och på våra webbar och sådär, löpande framöver. Vi kommer också skicka ut information löpande och ta gärna mitt kort efter det här. Om det är några specifika frågor som dyker upp så är det jättevälkommet att höra av sig via mail eller telefon. Och jag är här under hela förmiddagen också. Det var det jag hade. Höll jag tiden kanske också. Om det inte är några frågor så tackar jag för mig.